Hej allihopa! Välkomna tillbaks! Nu ska det bara komma videos om Kosta som var förra året innan sommarlovet. Nu får ni se dem. Vi ses! Hej! Hej allihopa! Välkomna tillbaks till en ny video på kanalen. Nu åker vi i rulltrappa. Ja, så då. Hej! Filmar en video till YouTube. Rulltrappavideo. Ja, så var det. Ja, nu åker vi rulltrappa. Ja, så var det. YouTube. Ja, så var det. Se. Nu är vi här uppe. Ja. Ja. Så. Rulltrappa. Ja, och det är så. Det är en Kevin och Alvin. Ja, och vi åker rulltrappa. För det är kul. YouTube-video. Ja, det är det. Ja, min kompis. Ja. Snart har vi åkt rulltrappa. Vad jag nu heter. Ja, det var Alvin. Ja. Ja, då har vi åkt rulltrappa. Ni får komma ihåg när jag ska åka fler rulltrappor. Ni ska få se, gilla, kommentera, prenumerera och se på ringklockan så missar ni alla nästa video. Hejdå! Hej allihopa och välkomna till en ny vlogg. Nu är vi i Kosta. Yes, det är väldigt bra. Jag har precis kollat på det med när vi har glas. Och det var väldigt varmt där inne. Ja, vi håller på att vänta på de andra nu. Yes. Nu är vi i Kosta. Ja, så var det. Det är väldigt bra. Kosta. Jag var här 2017 när jag var i Djurgården. Och det var roligt. Jag visar er lite här. Ja, så var det. För det var senast jag var här, då var det julmarknad. Och här jobbar de mycket med glas och sånt. Ja, tror jag. Ja. Ja. Vi ser här. Ja, så. Ja. Ja, det var bara Eva. Ja. Ja. Äntligen ett lite coolt där, men det blev det ändå. Ja. Ja. Lite. Här är Kosta och så. Jag håller på att vänta på de andra. Ja. Ja, väldigt Kosta det här. Ja, så är det. Och vi får inte gå för långt vad det hon sa. Jag kan visa er det här. Den här krusseln. Han åker på sämre. Ja, så är det. Ja. Ja, här tog jag nöjd. Jag visar det. Kosta. Och så. Yes. Ni får gilla och kommentera på mig. Kommentera om ni ser flera Kosta videor vi ska fixa till. Och se på klockan. Och gilla och kommentera på mig. Så ses vi i nästa video. Glad sommar. Hej då.